Ansjovismör då. Något som varit kvar från den fyllda sillen slash strömmingen. Och i smör så var det laktossmör, olivolja, räkor, spadsalt, peppar, persilja, paprika, lime, worcester och ansjovisfilé. Och jag kommer slå in allting i plastfilm då. I ett litet paket som jag tänkte man rullar in och fixar ordning och gör så tajt som möjligt. Och det jag tycker är lättast är att man lägger smöret i en spritspåse. Och så spritsar man det på plasten och sen rullar in det. Det blir mycket lättare och simplare. Och man vill ju försöka få bort så mycket luft som möjligt mellan plastfilmen och smöret. Så man verkligen drar det så tajt som möjligt så att det inte kommer in så mycket luftbubblor. Sen är det bara fortsätta samma go och liksom köra på tills all smör är liksom slut. Så det tar ju sin lilla stund, men det är bara att smöra på. Sen när du dragit ordningen tajt så håller du ändarna av plastfilmen och drar det så tajt som möjligt och drar åt hela tiden och sen snurrar du så det blir så tajt som möjligt. Och ni som känner mig vet ju hur viktigt det är med att verkligen ta hand om alla rester, stora som små. Viktigt är det. Sen är det bara att lägga in det i frysen och sen vänta för den rätta tillfället att servera det då. Och den dag man hittar den perfekta rätten man är sugen på, då är det bara att ta fram och det är klart. Och sen är det bara att börja köta på liksom. Och som sagt, plastfilm är inget måste. Man kan köra med baklåspapper istället och göra samma procedur och göra likadant och frysa in. Det är lite lättare att handskas med, men jag tycker plast funkar bra i storkök. Och här kommer ju skillnaden på att det är laktossmör. Det spricker lite mer, men smaken är fortfarande god. Men det bästa sättet är egentligen att köra med riktigt smör. Då får du bäst resultat. Men det här funkar väldigt bra ändå. Säger bara att vissa dagar är inte gjort för att jag ska hålla på med det här. Krångel och kladdiga handskar och allt som brukar bli. Man får liksom inte riktigt loss den. Men... det är bara att bita ihop och fortsätta köra. Och då fick det bli det här snitsen med rövinsås serverat med stekpotatis och ansjovissmör. Och som alltid, bon appetit. Supergott. Puss och ta hand om er. Hej!